Hej, dagen efter tävling här, inspirerad av Eriks intervjuer så kör vi en liten dagen efter intervju med Oscar så här. Vi är på Seven Seeds här i Melbourne. Jaha, Oscar, kan du berätta lite grann, hur känns det efter igår? Det känns jättebra. Vi har tränat otroligt mycket. Vi har gjort det här som ett team och genomfört det som ett team. Och det var väl säkert några små plus i presentationen och några små minus. Men generellt sett så gick allt enligt plan. Och jag hoppas det gick fram till er där hemma. Det var sjukt kul att vara på scen. Men jag undrar en grej. Hur smakade så här timmarna innan när du fick smaka på kaffet på rätt maskin och rätt vatten framförallt? Hur tyckte du att kaffet och signaturdrinken och cappuccinosarna smakade? Espresso var väl det man var mest orolig över från början. Och den smakade förvånansvärt bra. De har gjort ett otroligt jobb med vatteninstallationerna och pH-värden och allt vad det nu heter för att få det att funka bra. Så vårt kaffe smakade, jag ska inte säga att det smakade jättebra, för att det får folk avgöra, men vi var väldigt nöjda, jag var väldigt nöjd. Det smakade efter mina smakbeskrivningar och allt, mycket var där. Signaturdrinken är ju vad den är. Vi plockar ju fram delar ur espressoprotokollet och förstärker dem och så. Så den fungerade bra. Det som man kanske tänkte på minst innan var ju cappuccinon. Och vi kom hit, vi fick låna några kaffebarer i stan och testade 6, 7, 8 olika mjölksorter. Vi fick barister att göra vårat kaffe med olika sorters mjölk. Och generellt sett så är den mesta mjölken här väldigt, väldigt fet och krämig. Vilket gör att cappuccinon blir creamy and sweet. Och sen är det svårt att få fram de sista smakerna. Så vi fick göra några små smakbeskrivningsändringar. Men vanilj, malt och karamell kom fram otroligt, otroligt bra ändå. Så att det var framförallt väldigt roligt att hälla cappuccino. För att den blir otroligt krämiga och snygg textur och så. Så det hoppas jag också syntes. Bra. Nu håller vi tummarna. Om några timmar vet vi hur det gick för Oscar.